Ja, Lord Marlbury. Till dig, Patricia. Farbror älskar dig. Hon har fixat tänderna idag, ja, Patricia. Hon har vita tänder. Hon har vitare tänder än vad jag har. Ja. Jag har ju jättevita tänder. Ja, fan. Solen skiner fint idag. Ja. Eller är det? Ja. Skönt. Fan, vi ska dra krilla, tänkte vi. När det är så här fint väder, då är det lika bra att ta fram krillen. Sen är det Volvore också. Ja. Det är ju kanon. Så det blir nice. Nu ska vi dra oss upp på lite korv och grejer till grillningen. Sen ska vi hämta farsgubben också. Ja. Och ni träffar honom också. Ja. Farsan! Då var vi här. Finns det korvar? Här finns det korvar så det räcker och blir över. Och se om de har lite finska korvar. Korv med bröd. Just det, måste ha en sån här också. Äter de här lite större? Jo, eller? Såna här. Hur jag vill ha såna här små korvar. Ska man ha lite senap också. Någon finsk senap. Här har vi. Vi kör en Helsinki. Och stå längst bak, vet du. Helsingin sinappi. Nu har vi lite korv. Chorizo. Bratwurst. Ja, sen har vi Julia och Patricia vill väl ha såna här. Då är man i Dollarstore. Köpte en boll och lite krillkål. Sån här boll så kan Julia och Patricia leka med. Och lite krillkål. Nu tror jag har köpt allting. Så det är väl bara att dra och grilla. Korv, korvbröd, krillkål. Ja, leksak till ungarna. Bollen. Jo, det är väl allting, va? Ketchup på det har vi också. Dressing och sånt. Ja, det är allting. Så nu drar vi och grillar. Eller först drar vi och hämtar farsgubben och sen drar vi och grillar lite korv. Tjena! Tjena farsgubben! Ha det bra! Det är bra! Härligt! Nu drar vi och grillar! Det blir nice! Det blir nice! Är det bra eller? Ja, det är bra! Fan, som fisken i vattnet och fint väder! Ja! Ja, det blir bra! Nu jävlar drar vi och grillar lite! Snart är vi framme! Jag tar inte bättre film. Där är vi närma oss. Jag är handikappad, där måste jag ha buss fram. Ja, precis. Ja, får vi se om man får köra bil hit, men det skiter vi. Ja, det är många som är här. Eller hur? Vi kör där, det är olagligt, vet du. Och där är Jenny. Ja, Julia och Jenny, de är där. Vi ser dem. Ja, där då. Fan, ja, har du fiskat här någon gång? Ja. Man får fisk här, fan, ibland i alla fall. Ja, ibland, ja. Lite gädda och grejer. Hej, busvalpen! Pappi! Pappi! Nu har jag köpt lite grejer här. Korv och allt möjligt. Jenny fick en gädda där borta förut. Rakt fram där. Det är ganska stor gädda, ja. Vilken... De nappar ju nu, tror jag. Ja, jo. De är hungriga. Hungriga som satan, vet du. Lika hungrig som vi är nu. Ja. Han måste krilla lite, för han blir... Måste hålla hundasträcket, vet du.
Då är grillen igång. Hela familjen samlad där. Fast det saknas några. Tjena! Är det bra? Jag sa till farsan förresten att du fick en fet jävla gädda här. Kommer du ihåg det? Ja. Vad jävla stor gädda. Ja, vad jävla stor. Jag såg ju den hoppa över bryggan. Så kastade jag bara ut som det jag ville vara. Fan vad det är. Punk. Hörde du? En jävla smäll. Passar det inte mig då? Kolla vad jag kan göra. Passa. Kolla vad jag kan göra. Ja. Och nästan. Jag gjorde fel. Pappa är fotbollsproffs. Vet du det? Nej, jag är ju bara. Jag har spelat massa fotboll förut, vet du. Ja, ska ni ha några öl eller? Nej, ingen öl. Ligger den här grillen då? Tycker du? Ja, tusen. Jag tycker jag har hållit. Ja, jag har tråkat också. Den här också. Ja, okej. Och gillar den där. Ja. 1600. Tevo, du gillar väl Fanta va? Ja. Ja, fem att, ja, så kan som Fanta du. Det är gott då. Ja, kommer du bli full som fan, farsan. Ja, 4% där är ljus. Ja, 4% alkohol också. Ja. Ja. Jag ska få köra den här. Jenny, kolla vad jag hittar. Ja, den har jag redan provat för länge sedan. Har du inte? Jag har aldrig testat den. Det som du satt har du mer ut? Ja, den närmare när vi är ute. Ja, det är en kolla, den här kliar mig. Det är medicin. Det här är någon blåbär. Blåbärsmak. Energidrycka. Kippis kolaus. Ser du den här goda den här? Hör du? Det här är... Blåbärsmak. Smaka. Hade du testat den här? Ja, för länge sedan. Det här är riktigt. Ja, med svartpeppar, det är gott. Det här är det riktigt då? Ja, faktiskt. Jag har aldrig, första gången jag testar dem. Jag tycker den där är goda. Oj. Nu dricker du inget annat. Vad skönt väder alltså. Ibland så skönt att vi tog av grilla idag lite. Man kan inte sitta hemma så här när det här är fint väder. Det funkar inte. Jag ska flytta till ett hus där ute på landet, ja. Ja, farsan ska flytta till hus. Var det kul att leka med bollen då? Nej, va? Hon har hår. Jo. Farvo gjorde vad du tog bort. Solen den skiner. Tjena! Vad gör ni då? Bubblar ni på lite? Kan ni ge en superbubbla? Kan ni det? Nej, jag kan inte. Hej! Mycket bubblor! Då var det första maj här och vem har vi här på besök? Farmor! Julia! Kommer på besök! Hej hej Julia! Ja, vi Kim! Mästaren! Mästarkocken! Hon är 30 då. Igår hade hon lite ont i magen men nu är det bättre. Men, jävla hård i magen. Det är så jävla när man äter sånt här korvbröd. Hur är det med mamma då? Det är bra, men jag är lite trött jag också. Ja. Det får man bara ibland. Ja, det får man bara. Ja. Det där är en blond bok du har köpt till. Ja, kan ha mobilen där. Det är perfekt ju. Ja. Det är smink. Ja, hon börjar bli så stor så hon kan ha en sån där nu. Patricia fick sån här. Springer runt med. Patricia, är det sån här som brorsan brukar säga? Bäcknaväska, ja, som man har runt magen här. Kan man bäckna med. Sen har vi lite matlagning på gång här. Vad blir det för mat idag då? Köttfärssås, spagetti. Det blir ju riktigt gott. Vi ska bjuda till mammi och Kim också.
Får ni smaka på Jennys spaghetti med sötfärs? Det blir gott det fan. Här är en liten gusi här. Hej! Är hon lite gusi? Lilla drollis. Fan, det blir ju 4 år snart. När fyller hon 4? Det blir väl... 18 maj. 18 maj blir hon 4 år.